Nu tar vi lite fokus som avstamp för den här dagen att fokusera på siren i relation till samhällsnytta. Nu ställer ju också ungdomarna krav på oss att börja agera och tänka mera cirkulärt. Under projekteringen, vad är det man ska titta på då när det gäller fuktsäkerhet och så vidare? Under byggande, vad är det man ska titta på då? Jag har kommit för att ta till mig av forskningsresultaten som forskare. Gör en riktigt ordentlig analys från början. Låt inte teknikerna kidnappa projektet.